Välkomna till ytterligare ett avsnitt av Annikas liv där det fortfarande är höst. Och i förra avsnittet så ringde ju Theon precis när Annika hade varit och köpt på sig lite stash, man ska säga. Och Theon ville gärna gå och äta med henne. Och jag vet inte riktigt varför det inte har blivit så där, men jag tror inte det. Klockan är nu 12.56 och Annika har ju planerat en sån här toddlerträff. Men man måste väl äta lunch först då, antar jag. Hon är kissnödig och hungrig så. Vi kan ju börja med att prata lite med den här make flirtatious joke. För Annika har ju en grej för den där snubben och Lilan är inte här. Han tyckte det var skojigt. Men ska vi se om han vill köpa några... Ja, han vill antagligen köpa lite. Ja, det här. Vad ska han göra med det där? Han använder väl inte sånt. Men... nu vet ju inte jag vad han jobbar med. Men jag tänker så här. Nu när vi har sålt till honom, då kan vi fråga det. Och det måste vi alltid göra så att vi får reda på ifall vi åker dit. För annars vet vi inte det. Ska vi se. Annika vill att han ska flytta in. Nej. Jag tror inte att den finns. Okej, vi får försöka ta reda på det på något sätt. Vi kan ju ta och liksom bara prata med honom lite grann. Nu fick vi pengar i alla fall. Det är bra. Nu har vi ju så här råd att köpa nya. Men vi måste komma ihåg att betala Bessie. Nej, vad gör du? Inte skrämma. Innan det blir söndag och lånet blir ännu värre. Och han är alldeles flörtig. Oj, oj, oj. Men kolla, Annika behöver ju liksom gå på toaletten. Och så vill hon också bota sin sjukdom med medicin. Är hon sjuk? Fortfarande. Alltså hon var ju lite randig i förra avsnittet och jag bara ignorerade det. Men ja, kanske är jättesjuk, jag vet inte. Så sluta snacka och gå och kissa. Jag sa ju att Lilan skulle gå till museet. Det måste vi fixa. Då är man så här. Han får bara, alltså han är inte här på riktigt. Det är bara för att jag ska få honom att ringa sig iväg. För jag ville att han skulle visit museum. Vem sa att han skulle gå dit med? Sion tror jag. Man kan väl gå dit med både Sion och Dominik då. Det blir jättebra. Jesus får inte följa med. Jag har ingen orsak till det. Vad gör du, Annika? Du står i en buske. Nåväl. Och vi måste ta det... Alltså, vad krångligt det var att jag inte hittade Ask for About Career. Vi har säkert redan gjort det, men jag... Annika vet ju inte vad Theon jobbar med. Han kan ju ha bytt jobb, eller? Det står ju inte här. Det står ju bara vilka klubbar han är med i och sådär. Jaha, men det står ju där. Unemployed. Ja, men vad bra. Good. Då vet vi redan det. Vilket fint tak! Hur har de gjort det här? Är det staket eller någon form av... Eller? Va? Ha, finns det såna här staket? Jag måste ta reda på det här. Jag har haft den här tomten i urminnes tider. Fens... Wow. Vad händer nu? Ja. Jo. Så, fence for window shopping. Jajamensan. Den är lite sådär. Aha. Och det kunde man göra ett snyggt tak av. Nice. Jag skulle bara kolla. Nu vet vi det. Så att om ni vill göra ett sånt här fint tak med några växtligheter på så, som ser, ja men det ser nice ut. Då vet ni att man kan göra ett staket. Och nu är ju de här i luften så jag antar att det har varit golv här först och sen har man gjort staket och sen har man tagit bort allt golv efteråt. I guess. Här står Annika och beundrar sig själv. Då har du inte tid med Annika, du ska äta. För nu har hon kissat. Det är så här, management of things. Request table. Jag antar att det gör ni med i vår grupp nu, eller? Har vi en grupp? Ja, det har vi. Så. Skaffa dig ett bord, Annika, så du kan äta. Vad sa klockan var? 12 och någonting. Alltså, hur har klockan blivit så här mycket när hon bara gick och kissade? I do not get it. Ja. Jag tänkte ju att den här... Toddlerträffen skulle vara på eftermiddag, men det blir nog på kvällen. Eller nästa dag, jag fattar inte hur det här ska gå till. Han bara, ja det finns ett bord någonstans här. Vad gör den där Theon? Ja, Annika, om du går med till bordet så kommer vi få beställa. Och sen kommer det ju naturligtvis dröja så här typ 7 år innan vi får maten. För det gör det alltid när jag spelar. Jag är inte så imponerad av hela... Vad ska du nu då? Jaha, hon ska ställa sig här och säga att ja, men det var ett okej bord. Here's your table, enjoy your meal. Skynda dig, beställ här nu. Order for table. Men det är väldigt fint här. Nu ringde det också. Som ni alla vet så får inte Annika säga nej när folk ringer. Så. Det är lite jobbigt. Det här blir väl bra.
och dricka till dem. Och sen ska vi ha, inte för att vi ska ha en huvudrätt, main course. Vi tar bara det som är rekommenderat. Det blir jättefint. Så, tjups. Vad händer här? Hayden Villarreal would like to come over to buy some... Is that okay? Ja, hon är inte släkt. Men vi måste alltid trycka okej på dem där. Alla kommer alltid komma. Men vi måste komma ihåg vem det var. Där är Carol. Så nu kan vi inte sälja när hon ska stå här och vara släkt med oss och se vad vi gör. Not okay. Och sen måste vi hitta den här stackars Hayden som ska komma. För de kommer inte bara när man är hemma. Liksom. De bara, ja, var är du? Jag kommer. Det är någon som har smitit in i köket. Står och, vad gör ni? Ni får inte vara här. Har hon inte kommit ännu? Nej. Och där är Jesus också. Och Lacey. Alltså, this is not a good place for drug business. Vi får ta med oss Hayden hem sen. För att hon vill ju tydligen handla. För här går det inte. Jag vet inte vad som händer ifall Annika ändå liksom säljer droger framför släktingar. Vad tycker ni om det? Vad gör du Annika? Är du sjuk i huvudet? Hon bara sitter la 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 la. Ja, där var Hayden. Vi kan ju prata med henne. Här sitter Annika och har en liten romantisk date med henne Theon. Varför gör hon det här egentligen? Why? Hon ska inte be om pengar för det känns fortfarande som fusk. Det vi ska göra. Vi måste ju påbörja Annikas road to fame, hallå. Simstagram. Create Simstagram account. Ja, just det. Det finns ju fortfarande en ny version av det här som jag ska tanka. I will do it. Här står de och dansar mitt i restaurangen. Alltså, jag vet att det är fin musik, men alltså, jag vet inte om de har danstillstånd. Det här är Sverige. Här måste man ha tillstånd om folk ska hålla på att dansa. På riktigt. Om ni inte visste det så är det så på riktigt. Men vi lyckades i alla fall sälja till den här Theon. Nu har ju inte Annika ett jättestort stash här. Hon har ju två stycken sådana här ziplock bags kvar. Hon ska försöka sälja till någon. Det var ju tråkigt att det var så mycket släkt här så att hon kan ju inte sälja här. Det ska hon i och för sig inte göra heller egentligen. För hon ska ju bara sälja i Willow Creek och det här är Oasis Springs. Hallå. Men, nu händer det här. Jag tror inte Bessie blir jättearg ifall Annika säljer på fel plats i alla fall. Möjligtvis att Bessies kontakt i Oasis Springs blir lite sur. När hen får reda på det. Jag kommer inte ihåg vem jag satte. Jag har satt en i varje. De kan ju hålla på att flytta runt också. Så det är lite extra problematiskt. Men jag tror inte vi ska hålla jättehårt på den här territoriumgrejen. Det blir ju det blir bara jättejobbigt. Försöka hålla reda på det också. Jaha, ni gick upp här och sätter. Ja, för man får aldrig någon mat på restauranger. Det är typ helt hysteriskt. Maten är ju här. Hallå. Sit together. Vad står det? En mil? Nej. Men de kan ju ta och äta det här, hörru. Oj, oj, oj. Jaha, hon var redan på väg att äta det. Men fick vi inga drickor? Vi beställde drickor också. Jaha, men det har han tagit våra drickor? Eller? Jag är så här paranoid. De har tagit våra drickor. Annika är ju inte bara okej med att de tar hennes dricka, liksom. Hallå. Eller att de inte får sin dricka. Hallå, vad är drickan? Vad ska jag göra? Ska jag typ... Hallå, vi fick inte drickan... Det går liksom inte att säga så här, hej vi fick inte drickan. Man kan bara säga, ge en förelämning till kocken. Det verkar ju dumt, den är ju god. Men vi kan ju säga att de ska vara snälla mot kocken. Nu är romansfestivalen i stan också. Jaha, Emery. Vem är Emery? Ja, okej. Okay. Men det här får faktiskt räcka. Nu får du åka hem och ta med dig Hayden så att du kan sälja till henne. Sen tror jag att vi får ju planera in det så här att på morgonen... Fast det är så krångligt för Annika kommer ju betala bort alla pengar till Bessie för att inte få ett större lån. Och så har hon inga pengar att köpa droger för liksom. Hur ska vi göra det här? Theon får inte följa med hem här då. Nu har vi varit och ätit med honom. Det får ju räcka. Nu får han lugna ner sig. Och här skulle det verkligen behövas en sökruta. Jag vill söka på Hayden. Var är hon? Här är hon. Ja, de står ju inte i bokstavsordning heller så att man kan hitta. Så det skulle bli jättebra ifall det kommer en sökruta. Jag ska nog vara lite jobbig mot Sims-kontot på Twitter. Jag har redan frågat om de inte kan piffa upp den här himla loading-skärmen. För den är ju jättetråkig. Varför är det bara vitt på bakgrunden hela tiden? Kan det inte vara lite olika bilder på simmar eller nya möbler eller vad som helst? Det finns ju värsta möjligheten här att visa reklam och allting. Varför gör de det inte? Det skulle vara kul, roligare att titta på. You like the food? Yes, wonderful. I will let the chef know how happy you were when I have a chance. Varför pratar jag som att hon är från Ryssland? Så nu ska vi sälja lite till Hayden. Vad jobbar hon med då?
Careers unknown. Men då måste vi fråga. Oh, ja. Hey, you left without paying your bill. Vad har vi? Han är fortfarande borta, han får komma snart. You left without paying your bill of 22 simoleons, so we charge you. Don't forget next time. Barnen har kommit tillbaka från förskolan, vad bra. Egentligen så tycker jag att det är fusk att skicka dem till förskolan. Utan de borde egentligen alltid ha en nanny, så det var bara för att jag glömde det. Jaja, vad gör man? Ja, du kan gå nu, vi har ju gjort färdigt business. Ja, fast de är ju kompisar. Så det, de kan ju prata lite. Men sen är det dags att bjuda in plan social event. För nu har vi råd också. Och det är jättebra att lägga pengarna på det, jag lovar. Nu kan Lilan få komma hem. Och ja, Hayden verkar ju vara lite borta. Toddler playdate. Hej, nu ska vi se. Host. Annika är host. Host toddler. Nicole. Guest toddler. Yay. Nu har, alltså, Annika var ju tvungen att åka runt och lära känna dem här för att de ska komma. Så. Så där. Och vi ska vara här, eller? Eller ska vi vara i parken så kan vi ju sätta dit lite toddlerleksaker. Det måste ju bli roligare. Jag tror att det blir bättre. Är det fusk om jag sätter dit toddlerleksaker? Nej, det är det inte. För att jag vill inte att det ska vara fusk. Det verkar som att vi inte har varit där sedan det var vinter. Det är ganska intressant. För att preview-bilden var ju vinter. Alltså, föräldrarna bara släpper iväg sina småbarn. Eller nej, de kommer med dem. Ja, vad smart. Jag har alltid undrat så här, men ska bara tonlarna så komma utan sina föräldrar? Men de tar ju faktiskt med sig sina föräldrar. Nu vill de äta mat, simmar ska dansa och vara lekfulla. Okej, okay. Så hur ska vi lösa det här då? Här borta kan det ju vara lite så här toddlergrejs. Ja, jag tänkte sätta här borta, men jag får tydligen bara sätta här borta. Ja, vi löser det. Nu ska vi se, park items. Den här ska vi ha. Det är viktigt. Här. Där. Och just det, här har ju köpt såna här ankor. Det måste vi ju sätta dit. Kan jag bara... Bara för att se hur det funkar liksom. Sen ska vi ha en sån här. Jag vet inte om det finns någon fördel att köpa den där som sitter ihop med bollhavet. Är den bättre? Kommer man ut i bollhavet på något sätt då? Nej, det gör man inte. Alltså, det är bara ett bollhav som sitter fast bredvid. Så alltså, varför inte bara sätta ett bollhav precis där man vill ha det? Typ, till exempel här. Jag vet inte. Men de vill äta mat. Hur ska vi lösa det då? Det finns grill. Vi kan grilla. Så. Då fixar vi det först. Grillad frukt. Det är nyttigt och bra. Och sen så ska vi ha... För nu blev Annika så här helpräktig helt plötsligt. Och sen så vill de dansa och vara lekfulla. Men finns det något att dansa till här? Här är en lama, den har jag aldrig sett förut. Men den är tydligen här. Okej. Okay. Stereo. Funeral rewards. Varför får jag köpa den? Det är ju dumt. De borde ha gjort den så här dold ju. Ah, ja. Vilken ser ut att kunna... Oh, vad är det här? Nej, men det är bara funeral things. Men jag tyckte den var fin. Ja, ah, den var så här jätteliten. Vi sätter en så här Lacho jukebox mitt här ute. Det blir jättebra. Åh, så bra. Nu kör vi. Vad gör Nicole? Hon gör ingenting. De står här runt omkring. Hoppas hon går dit nu då. Annika har fixat här. De kan leka med varandra. Gör det då, Nicole. Lek med varandra. Här har vi då Zachary Villarreal som jag inte riktigt har koll på. Och Corey Spök som är gift med Faith. Jag hade väl gissat att Faith skulle följa med, men nej, inte. Och så började yoga snart, men det ska vi inte göra. Och Natalia Munch, hon hette någonting annat förut. Jag tror hon hette Sundin innan hon gifte sig. Och blev en munch. Så där, nu finns det mat. Nu vill de prata med de här barnen. Ja. Åh, kolla vad söta de är! Det känns lite dumt, det borde vara sand eller någonting här, men nu har jag inte gjort det. Jag har inte spelat med den här förut någon gång. Oj, vad snabbt han kom upp dit. Hallå? Alltså, det här är ju helt, alltså, det här är helt galet. Alltså, det är barn, inte hamstrar. De klättrar inte så här. Hur har ni tänkt, liksom? Eller är det stegar där inne? Och om man gör så här nu, då... Nej, ska inte hon se massa saker så att man... Ja, I don't know. Här står vi bara, gör ingenting. Hallå? Vi måste ju sätta på musiken. Sätta på någon
Turn on. Finns det någon sån barnmusik då? Kids radio. Vi tar det. Nu har jag stängt av musiken för att... Ja, den kommer jag. Men jag stängde av bakgrundsmusiken i mitt spel för den slutade aldrig. Det blev såhär dubbelt och jobbigt. Att det fortfarande händer liksom. Floating plate. Ja. Men alltså jag trodde att det skulle vara lite mer såhär toddleraktiga grejer. Som att vi skulle läsa bok för dem eller någonting. Men Annika, du kan ju call to meal gör det så att vi får det där ur vägen. Så kanske det kommer mer toddlergrej. Sen får vi försöka lösa det så att det dansas här borta. Ja, ni små småttingar. Vem är det du? Jo, han var inbjuden också. Jag har tänkt på att jag tycker det är dåligt med att andra småttingar dyker upp i parken. Jag tycker det borde komma... Var ska de? Allihopa? De går iväg som ett litet lämmeltåg. Var ska ni? Hallå? Nicole går inte iväg med dem. Nej, hon sitter här med Corey. Och hon äter mat. Åh. Vi måste ju ta bilder. This is so nice. Det är så... Ah, det är så pittoreskt. Jag har inget ord för vad det är. Kom det några ankor? Just det. Om man sätter ut den här busken så är det mer att det ska komma ankor runt den på något sätt. Är det några ankor här då? Nej, jag ser inga ankor. Hallå? Det funkar ju inte. Vad vill du? Bastiana Munch would like to come over to buy some amfetamin. Ja, nu är det samma problem här igen. Att vi är ju släkt, eller typ ish, med Corey. För han är ju gift med Faith. Och om jag kommer ihåg vem de är och att de är släkt med oss, då får vi inte se till att de ser att vi säljer droger liksom. Vi kanske kan gå undan lite med henne. Hallå, Bastiana, var är du? Här. Och vi pratar lite med Bastiana. Så ursäkta för att jag liksom sköt den här toddlerträffen lite lojt, men jag är besviken. Det är inte roligt. Du, vet du, jag säljer faktiskt amfetamin. Ska vi gå undan? Var ska de gå? In på toaletten. Så om de sätter sig och snackar här, sit and chat here, då är det ingen som ser dem. Garanterat. Å andra sidan så är det ingen som ser dem här heller. Jo, det är det. Inte sälja droger på öppen gata, hur som helst. Så här kommer ta lite tid eftersom jag är så himla omständig. Vad är det här, en bok? Nu är Annika så här flörtig också. Jaha, just det nu. Och lilande hemma med tvillingarna, det är bra. Help a toddler slide! Äntligen! Okej, men först måste vi sälja droger. Annika, du kan ju inte sälja droger när du har en toddlerträff. Ja, det kunde hon tydligen. Nu ska vi se. Men alltså, vad gör man? Nu är hon ledsen också. Hej, ta lite droger, då blir det bättre. Vem är det som kommer in? Om någon kommer in här kan det bli lite jobbigt. Det var bara en hemlös snubbe. Andrew, är du hemlös nu? Vi ska hjälpa en toddler slida nu. Help toddler climb. Ska vi ta Nicole eller ta den här Chaim? Han bara tar den på måfå. Han hade ett intressant namn. Chaim. Chadaim. Jag vet inte. Nu är det så här kväll också. Wee! Jag vet inte, det känns lite konstigt den här toddlerträffen. Men vi borde ha satt upp lite lampor och sånt där. Det är mörkt, vi måste ha lampor. Någon form av gatulampor. Anyways. Nu ska vi se. Det här är ju värdelöst. Lights. Aziz, lights. Vad ska vi ha? Oj, vad är det här? Vad passar in på den här tomten? Passar de här in alls? Jag tycker nog inte det riktigt. Nej. De här då, vad är det? Ja, förutom att det är... Men såna här kan vi ha. Det är tjusigt. Sätter den här. Vadå? Script called failed. Vadå script called? Vad är det för något? Vad är det meningen att den ska göra? Ja, jag får prova en sån här då. Script called? Är det meningen att det ska vara något himla script? Ja, det hade inte jag beställt. Kan inte den här stå här någonstans? Här blir bra. Där. Och sen nu när vi ändå håller på att sätta ut lampor, då måste jag sätta ut många lampor. Hallå där. Så. I don't know. Jag tror det kommer göra den här parken lite mysigare i alla fall. Så det, nu är det lampor. Oj vad ljust det vart. Det vart inte så ljust hörni. Men vi har lyckats hjälpa en toddler att åka rutschkana. Kom kom! Wee! Åh, roligt. Jaha, nu vart det ljust. Nu börjar de yoga igen också. Have a toddler climb up the slide. Jaha. Nicole, hjälp till här. Climb. Så. Vad ska vi mer? Dansa och bli lekfulla. Annika, dansa.
Men dansar inte Bastiana redan? Borde det inte räcka då? Nu blir det så här kväll också, så då måste Annika åka hem med Nicole och sen åka till Bessie. Om bara en person till dansar, hallå, kom och dansa. Yes, dance help. What? Dance help? What is that? Nu är barnet ledset ju. Han gråter, åh nej. Varför är du ledsen? Dansa lite så blir du lycklig. Ja, man kan ju ta invite to dance. Så, nu ska man hjälpa en toddler. Alltså vi måste ju... Alltså deras hår, alla av dem har sån här helt galet hår. Är det något som går i släkten eller någonting? So cute. Have a toddler go sliding. Vad är skillnad från allt andra vi har gjort egentligen? Men du lär ju sluta med allt det här. Wee! Nicole, hon fixar allting här borta. Ja just det, main goal, host socialize with guests. Jaha, då kanske det är bra om jag pratar lite med dem ändå. Check toddler. Ja. Krama. Hej. Oj, vad ska hon göra nu? Jaha, just det, hon skulle ju hjälpa honom. Sen kom read a book to toddler. Det här med att de ska bli lekfulla, det gick lite... Alltså det är så svårt för mig. Jag tycker det är jättesvårt att få dem... Titta, nu är det deras födelsedagar. Just det, jag sa ju att de skulle växa upp på den här toddlerträffen. Så blev det ju inte, nej. För de kan inte följa med hit. Det är bra att jag kommer ihåg vad jag sagt. Nu ska vi också leka. Vadå play with the toddler? Det står, varför kan jag inte få en hover här där det står hur jag ska göra någonting? Vadå play? Ja, ni kan inte använda det alls. Nicole! Hallå! No, don't do that. Du får parenting discipline. Calm. Sådär. För Annika är ganska balanserad nu. Hon är så här lite flörtig. Så här, även fast hon har ju typ inte druckit på hela dagen. It's weird. Däremot är hon väldigt trött. Jag tror nog att hon är lite sugen. Det finns ingen bar här i parken. Märkligt hörni. Men var är mina ankor? Det skulle vara ankor. Det kanske bara funkar på vanligt vatten. I don't know. Ah, ja. The luck of ducks irritates me. Så är jag, Nicole. Inte plaska i toaletten. Jag tror att Annika kanske är lite speedad på grund av att hon har startat sin nya affärsrörelse och så här. Och det är därför hon inte typ... Nu blev hon ledsen i och för sig här borta. Men det gör ingenting för att hon är flörtig mera. Hon kanske har sina perioder liksom. Men hallå, det går inte så bra. Socialize with guests. Nu får faktiskt Nicole hjälpa till här. Hon kommer kanske inte hinna. Var är alla ungarna? Gör någonting då. Share the love. Är det allt hon kan göra? Aha. Talk about princesses. Ingen har badat i bollhavet liksom. Toddler ledsen. Nicole is just a helpless toddler. Jaha, vadå? Är hon ledsen på något sätt? Ta check toddler då. Men gud vad dåligt det går. Men vi har i alla fall kommit upp i silver. Det var ju bra. Kanske skulle ha börjat med main goal. Nu är den här toddlerträffen alldeles strax slut. Så att vi hinner inte fixa någonting. Men ja, vi kommer i alla fall upp i silver som sagt. Reward. The playdate was a great success. The little tots were bouncing all over as they played, frolicked. And strengthened friendship that will last years to come. You know what really ramps up a toddler's excitement though? Balloons! Lots and lots of balloons. You'll find a whole cluster of them in your household inventory. Be sure to decorate with them for the next playdate. Jaha, okej. Okay. Det får vi försöka göra då. Jag tänkte så här, nu var det en stund sedan hon... nej, det gick inte att sälja igen till henne. Men vad jobbar Bastiana som? Vet vi det? Hallå, det måste vi ta reda på innan vi åker härifrån. Nej, det vet vi inte. Just det, frågade jag någonsin vad Hayden jobbar med? Jag vet inte. Nej, det missade jag att göra. Hon är så vendor at Hogan's... Ja, hon är försäljerska. Okej, vad bra. Då kan vi åka härifrån. Men då får vi ta med oss Hayden igen bara för att jag måste ju ta reda på vad hon jobbar som. Vad knasigt. Innan jag glömmer bort att vi har sålt henne. Från början så tänkte jag att jag skulle skriva upp alla jag sålde till. Och sen typ gå och ta reda på vilka som var poliser. Men, och se om någon av poliserna fanns på försäljningslistan. Men nej, nu gör vi så här. Sim is not available for travel. Nej, hon kanske redan är där, eller? Ja, vem vet. Ja. Annika måste i alla fall åka hem med Nicole och lämna av henne. Sen kan hon dra till Bessie. Men det jobbiga nu är att hon har inte jättemycket pengar liksom. Så att nästan ingen poäng att åka dit. Sådär. Vad är det, Liland? Hallå? Varför ser han ut så här? Ja, jag vet inte. Men är Hayden här eller? Kolla, Annika har ju liksom bara
281. Jäklar. Jag insåg just vad klockan var. Det blir lite på året det här. Det spelar ingen roll nu. Tänk att jag alltid tar bort tiden med allting. Det är tur att jag vet att man kan trycka på M så jag slipper spendera en massa simtid med att förflytta simmedikanterna av tomten i alla fall. För det skulle jag inte ha hunnit med. Här har vi Hayden. Nu är det så här, okej. Det blir lite på håret, men vi säger att Annika har ju ändå inga pengar. I don't know. Vi får väl bara skippa den här inbetalningen. Varför går det inte att sälja till henne? Jag vill sälja. Hallå, knacka på dörren för att vi ska också fylla på förrådet. Jaha, hon har inga... Men hon hade ju droger kvar. Var tog de vägen? Jag känner mig lurad. Ja, vad gör man? Oh dear. Nu kraschade Annika. Nu blev hon ledsen. Prick på 12 slaget och bara, no. Bessie kanske har lite dricka här inne. Kom in. Var är Bessie? Här är en liten bebis. Who are you? Alltså, är inte Bessie här? Det verkar inte så. Vi får väl hälsa på Tiana för att vi har glömt bort henne. Men jag kan inte sälja droger för jag har inga. Gud vad jobbigt. Men Bessie kommer väl hit förr eller senare? Ja, vi lär ju inte sälja till folk i Bessies hushåll. Då blir hon nog sur. Men Hayden går det bra. Du, hör du vet vad Bessie är någonstans? Skulle jag ha tagit med henne också? Hem till henne? Hallå? Varför kan jag inte... Send sad text då. Se vad som händer. Oj, nu är Annika så där trött igen. Annika, du kommer krascha igen. Det är jag som spelar, då är det alltid så här. Lilla Tiana. Tiana var ju typ bara en bebis när Annika bodde med Bessie och hennes familj. Så they go way back, men de kommer inte ihåg varandra riktigt bra. Äntligen, hej Bessie. Nu ska vi se vad vi har råd med. Så jag kommer fokusera på att... jag undrar om vi inte ska köpa låg kvalitet så vi får fler påsar. Vi gör så. Man borde kunna köpa fler på en gång, tycker jag. Man kan köpa bag av speed. För jättemånga pengar. Jag antar att om man öppnar den så får man massor med små påsar. Okej, nu kommer du vara tvungen att jobba, Annika, när du får så mycket. Med kokain så kan man spä ut det, men Annika säljer inte det. Hon hade inte råd, helt enkelt. Nu har hon inte råd med det här heller. Så, nu räcker det. Vad var det jag tänkte att vi skulle göra? Hey, where did Hayden go? Här har vi Hayden. Och vi har redan sålt till henne, så innan jag glömmer det igen så ska vi fråga vad hon jobbar med. Så, och sen kan vi... Ja. Beroende på vad hon säger. Så. Sen så kommer det här avsnittet att vara slut när Annika är här. Och i nästa avsnitt så får vi se när Ophelia och Ottilia blir småbarn. Och vad de får för egenskaper. Och det kommer bli så spännande. Så om ni gillar den här videon, glöm inte att trycka en tumme upp och skriva en kommentar. Och följ mig. Så ses vi nästa gång. Hejdå! Oh, by the way, Hayden var anklagad för hon är ofarlig.